och säsongens, det är värst vad lyckliga vi är, säsongens sista filosoforum. Och det är inget litet ämne vi behandlar ikväll, arbetet. Ni vet, det där som gör att vi svettas och som gör att vi har mat på bordet bland annat. Arbete mellan misär och utopi, en arbetskritisk exposé, är ämnet för ikväll. Och den som ska hjälpa oss med det är Roland Paulsen som är sociolog. Och frågorna är angelägna. Varför arbetar vi så mycket? Det är det väl många av oss som undrar. Och om man då tittar på 1900-talets produktivitetsökningar så kan man fråga sig än en gång, varför arbetar vi så mycket när det egentligen borde vara tvärtom, att vi hade minskat arbetstiden? Vilka är konsekvenserna av dagens överproduktion? Det är en annan lätt fråga. Och det han kommer att göra, Roland, det är att gå igenom arbetsideologins historia och bland annat titta på arbetskritiker som Paul Lafargue, Peter Kropotkin, Herbert Marcuse och André Gortz. Varsågod, Roland Paulsen, en varm applåd till honom. Tack Lena och tack Sevilius för att ni bjudit in mig. Det är fantastiskt att vara här och det är jättekul att så många kunde komma. Jag tänkte att vi skulle börja med att uppehålla oss i det lilla eller på mikroplanet som vi sociologer brukar säga. Ett exempel handlar om som kanske kan ge en känsla av vad arbetskritiken handlar om och vilken betydelse arbetet har i vårt liv. För ett tag sedan skrevs det ett blogginlägg av en Bruni Ware, australiensisk sjuksköterska som jobbar inom den så kallade palliativa vården, det vill säga den sortens vård som man ger i livets slutskede. Ingen av hennes patienter levde längre än 3 månader och hon gav den här vården i deras hem, vilket gjorde att hon kom dem väldigt nära och fick en väldigt personlig kontakt. Det hon gör i det här blogginlägget är att lista de 5 saker som hennes patienter ångrade allra mest innan de dog. Och det här blogginlägget spred sig ett viralt fenomen. Det skrevs om det i The Guardian, DN hade en blänkare för några månader sedan. Och det är verkligen ett värdefullt vittnesmål. Alltså tänk på det här att fråga en döende människa vad ångrar du mest i ditt liv. Det är exakt vad vi sociologer skulle vilja göra och sen slå ut det på variabler och sen få in det i någon tabell som ingen vill läsa och kanske publicera det i någon tidskrift som ingen heller vill läsa. Nu kan vi inte göra det på grund av etiska riktlinjer, vilket kanske är bra, men det gör det här vittnesmålet väldigt värdefullt. Det är alltså något som hon samlade ihop under flera år. I alla fall, den första ången var: jag önskar att jag hade haft modet att leva det liv jag själv ville istället för det liv som andra förväntade sig av mig. Det var något som nästan alla sa. Andra saker hon fick höra var: jag önskar att jag inte hade arbetat så mycket. Jag önskar att jag hade haft modet att uttrycka mina känslor. Jag önskar att jag hade behållit kontakten med mina vänner. Jag önskar att jag hade låtit mig själv vara lyckligare. Jag läser upp allt här så det är inte någon större fara om ni inte kan se alla slides bakom. Om den andra punkten som då lite är huvudämnet för idag skriver sköterskan så här: detta kom från samtliga manliga patienter som jag tog hand om. De önskar att de inte gått miste om deras barns uppväxt och deras partners sällskap. Även kvinnor talar om denna ånger. Men eftersom de flesta kom från en äldre generation hade många av de kvinnliga patienterna inte lönearbetat. Alla män som jag tog hand om ångrade djupt att en så stor del av deras liv ägnats åt arbetsexistensens ekorrhjul. 2 saker slog mig när jag läste det här.
Det första var, hur påverkar arbetet de här andra sakerna man kan ångra? Hur påverkar arbetet vår känsla av lycka, vår förmåga att hålla kontakt med våra vänner, vårt mod att uttrycka vad vi känner och göra det vi vill och så vidare. En annan reflektion gäller tvång och val. Alltså jag tror ju någonstans att man kan välja att uttrycka sina känslor exempelvis. Jag tror att man kan välja att i högre grad leva det liv som man själv vill än vad andra förväntar sig av en. Kanske är det en gradfråga, så kanske finns det vissa ramar här som till exempel sätts av arbetet. Jag tror också att man kan hålla kontakt med sina vänner, återigen kanske vid en gradfråga som avgörs av massa praktiska omständigheter. Man kanske kan välja att bli, inte lycklig, men lyckligare. Det är jag inte riktigt lika säker på. För mig låter det lite för mycket som Kai Pollack. Men jag är inte säker, jag vet faktiskt inte hur det är med den saken. Vad jag vet däremot är att för de flesta av oss så är arbetet inte ett val av det slaget. Om man frågar människor, vad skulle ni göra om ni vann så mycket på lott att ni förblev ekonomiskt oberoende resten av era liv, så svarar de allra flesta att de skulle sluta arbeta direkt. Ungefär en tredjedel säger så. Det har bara blivit fler och fler. När man började ställa den här frågan under 50-talet så var det ungefär hälften som faktiskt skulle fortsätta. Så det blir bara fler, färre och färre som skulle fortsätta med sina jobb. Så de flesta av oss arbetar alltså för att få lön av nödvändighet. Den tredjedel som skulle kunna tänka sig att fortsätta med det jobbet de har, trots att de blev ekonomiskt oberoende, utgörs av sådana som mig. Människor som hobbyarbetar, människor som kan göra i princip vad de vill under sin arbetstid, fjanta runt utan någon som helst chef. Som gör det de annars skulle göra på fritiden. För oss är arbetsdagen väldigt annorlunda än för konsumkassörskan. Så det finns en skiktning i arbetslivet som är väldigt viktig att komma ihåg. Vi talar om arbete som om det var något väldigt homogent. Det är det inte. Okej, visst kan man invända... Men har vi ändå inte ett val? Alltså, även om vi idag är en väldigt rik pappa, kan vi ändå inte välja bort arbete? Jo, det är klart vi kan. Problemet är bara att om du väljer bort arbete så blir du idag hårdare straffad än en dömd våldtäktsman. Alltså du trycks ner till en materiell levnadsnivå som är långt under genomsnittet. Och inte bara för ett eller två år här utan för resten av ditt liv. Du kastas mellan myndigheter där du tvingas förnedra dig bara för att få någon slags visshet om hur de närmsta månaderna kommer att bli. Du mister varje chans till dagligt umgänge och du mister även i social aktning och ju längre tiden går antagligen också i självaktning. Arbetet är alltså mer ett tvång och på så sätt så skiljer det sig från de här andra sakerna som man kan ångra innan man dör. De flesta är nog ganska bekväma med idén om att arbetet är ett tvång. Jag menar, hur skulle det gå om vi inte arbetade? Hur skulle vi få mat på bordet? Hur skulle vi få tak över huvudet? Vård, skola, omsorg, teknik, prylar och ett glas vin då och då. Det är en fullt rimlig invändning. Och jag förstår att vi måste arbeta för att få tillgång till allt det där. Min poäng är bara att de flesta av oss inte alls bidrar till något av det där i vårt arbete. Vi lever, om man vill hårdra det, och det gör jag gärna, som parasiter i ett samhälle där arbetet blivit ett självändamål och där arbetet kan omfatta i princip allt där arbetsbegreppet tänds ut hela tiden. Och det är det samhället som jag kallar för arbetssamhället. Och jag har skrivit en bok med samma titel och mycket av det jag kommer att ta upp idag. Och även sånt jag inte kommer att ta upp som alla referenser och källanvisningar hittar ni i den här boken.
min fascination inför arbetssamhället uppstod när jag började reflektera över något annat, nämligen våra teknologiska framsteg, det som Lena nämnde här, produktivitetsvinsterna. Och jag tänkte att vi skulle börja med att kolla på dem lite kort. Vilka framsteg har vi faktiskt gjort på det området? Sen fördjupa oss i det jag kallar för arbetsideologin. Vad det är som trots allt får oss att fortsätta arbeta så mycket som vi gör. Vad det är som gör att Reinfeldt kan föreslå en höjning av pensionsåldern till 75 år. Vad det är som gör att han kan ursäkta hela Saudi-affären med att han aldrig kommer att skaka på manschetten vad det gäller det som ger jobb. Det var något han sa faktiskt. Men vi ska börja med teknologin. Något som har blivit mitt favoritexempel här, dels för att kommer faktiskt från Finland, och det är dels för att de har en viss statistik som vi saknar här vad det gäller arbetslivet. I Finland jobbade år 1950 100 000 arbetare i skogsbruket. 1985 var de 36 000. Idag är de knappt 1500. Under den här tiden så har det finska skogsbruket expanderat. Alltså man har haft tillväxt i den här branschen. Hur är det möjligt? Ja, det är väldigt enkelt. Det handlar om två innovationer. I första hand motorsågen som kom på 50-talet. I andra hand den så kallade engreppsskördaren. Ni har säkert sett den. Det är en fantastisk maskin som i ett och samma grepp kan fälla ett träd, kvista av det, kapa det och transportera det. Helt fantastiskt egentligen. Vad det här innebär är teoretiskt att 98 000 av de här ursprungliga skogsarbetarna frigjorts från arbete. De, eller kanske snarare deras barn, skulle kunna ta hand om de familjer som helt klart blivit eftersatta efter alla år på hygget. De skulle kunna ägna sig åt konst, musicerande, ja, vad ni vill. De skulle kunna ägna sig åt utbildning, vilket vi värderar väldigt högt och så vidare. De skulle kunna arbeta, absolut. Men i så fall med vad de själva väljer. Så på eget initiativ. Alla av de här ursprungliga skogsarbetarna skulle kunna ägna sig åt den sortens aktiviteter. Om de delade på arbetet, säg så att de arbetade ungefär 2 veckor per år. Man skulle ändå ha tillväxt i skogsbruket. För mig när jag berättar det här så är det ungefär som att det inte behövs sägas något mer. Alltså allt kan i princip härledas härifrån. Och jag ser det lite grann som, och vi kanske kan tala om det sen, om det är naiv teknikoptimism. Men jag ser det som att det här är människans största framsteg. Alltså här har vi faktiskt lyckats med något. Vad det gäller allt det andra, eller mycket av det andra som det mellanmänskliga, det själsliga, är det inte alls samma stora framsteg som gjorts som ens några. Men här har vi faktiskt lyckats med något. Och Finland och skogsbruket är bara ett exempel. Det här har ägt rum i alla sektorer. Ekonomiskt mäter man produktivitet i BNP per capita. Här ser ni BNP per capita från och med 1800-talet till idag. I slutet av 1800-talet så skrev Paul Lafargue att det skulle räcka med en 3 timmars arbetsdag för att tillfredsställa människans behov, inklusive hennes behov av fritid. Sen dess som vi ser här så har produktiviteten i Sverige mer än 20 dubblats. Och vad det innebär är i teorin att det som det då krävdes 20 personer för att producera kan idag en person producera. Vi har inte infört en 3 timmars arbetsdag sedan Paul Lafargue skrev det.
Vi har inte heller infört en 10 minuters arbetsdag som det skulle innebära om man delade 3 timmar i 20. Och kanske är det bra, kanske vill vi ha ett visst överflöd, kanske vill vi inte gå tillbaka till den materiella levnadsstandarden som de hade då. Man ska visserligen komma ihåg att det vi talar så mycket om idag, BNP och tillväxt, är kvantitativa mått. De säger någonting om hur mycket vi producerar, ingenting om kvaliteten på det vi producerar. Så man kan mycket väl föreställa sig nolltillväxt och teknisk utveckling till exempel. Det är inte motsatsbar, tvärtom faktiskt om man vill fördjupa sig i det. Men det är en parentes. Låt mig bara nämna de produktivitetsvinster som skett sedan 1950. Sedan dess har produktiviteten i Sverige tredubblats. Sedan 1976, då vi har den sista lite större arbetstidsförkortningen i Sverige, då man sänker pensionsåldern från 67 till 65 år, så har produktiviteten i Sverige fördubblats. Alltså, det är det då krävdes 2 personer för att producera kan idag 1 person producera. Vi har inte halverat arbetstiden sedan dess, det vet ni också. Faktum är att när man tittar på hur mycket varje anställd person arbetar så visar det sig att vi arbetar idag ungefär 2 veckor mer per år än vad man då gjorde. Alltså 2 veckor mer, trots att arbetet blivit dubbelt så överflödigt. Om man ser det över en längre historisk period så har vi aldrig arbetat så mycket som vi gör idag, med undantag givetvis för industrialismens mest brutala dagar. Jag ska återkomma till det sen. Det finns ett rikt historiskt och antropologiskt material som bekräftar det här. Det verkligt ironiska är att allt detta arbete faktiskt skapat mer problem än vad det har lett till höjt lyckoindex, höjd levnadsstandard och allt vad det är som man talar om idag. Människans största framsteg, alltså det som borde vara hennes välsignelse, blir i arbetssamhället till en förbannelse. Och problemen är av 3 slag, ekonomiska, miljörelaterade och sociala. Jag ska gå igenom dem väldigt kort. Vi får ekonomiska problem i form av överproduktion framför allt. Det som händer när vi hela tiden producerar mer och mer, vilket blir konsekvensen när produktiviteten höjs och vi håller arbetstiden konstant, är att vi förr eller senare når till en nivå där vi producerar mer än vad vi kan konsumera. Det som då händer är att företag får läggas ner eller företag säger upp människor, varpå den generella efterfrågan i samhället sjunker ännu mer, varpå ytterligare människor sägs upp och så vidare ner i negativa spiraler som vi kallar för kriser. Och i princip alla kriser som vi sett på senare tid handlar om det här, om överproduktionskriser, att vi producerar för mycket. Det är det som är skälet till att staten går in för att stimulera, att rädda jobben. Man säger det här väldigt explicit i dagens politiska retorik. Andra saker kan såklart förvärra, som finanskapitalismen till exempel. Men i grunden handlar det om det här att vi producerar för mycket i förhållande till efterfrågan. Vi får också miljömässiga problem. För att göra den produktivitetsnivån som vi har i vår del av världen global skulle det krävas ytterligare minst 2 jordklot. Ungefär där kring har hört olika bud. Men där har vi liksom det mest fundamentala. Arbetssamhället är också väldigt slösaktigt. Ungefär 40% av alla grödor som skördas idag slängs. Och då framförallt av distributörer och producenter själva. Men jag tänk på det. Om arbete inte är ett problem, om det tvärtom är bra att vi förbrukar arbete, så kan vi, har vi ju råd på sätt och vis att vara hur slösaktiga som helst. Det är billigare idag att slänga en fläckig banan
och behålla priset på bananerna relativt konstant än att halvera priset på bananer och mätta bananmarknaden. Man tjänar på det som företagare. Och vi tjänar på det allihopa. Det är ju win-win, därför att då kan vi fortsätta producera så mycket bananer som vi gör. Vi slänger så mycket av det. Så vi får jobb också. Alla blir glada. Det enda som tar stryk är jorden. De här två problemgrupperna, de ekonomiska och de miljörelaterade, ingår i vad jag kallar för kristeorier. Kristeorier är väldigt förenklat att kristeorier bygger på en föreställning om att vi närmar oss en slags slutgiltig kris som kommer att tvinga oss till förändring. Det är väldigt populärt i arbetskritiska led och i vänstern. Marx var en av de första kristeoretikerna. Han utgick från de här ekonomiska problemen framför allt. Hans idé var att till slut kommer den här överproduktionen att bli så stor. Vi kommer drabbas av så gigantiska kriser att kapitalismen imploderar, varpå proletariatet kan stiga fram och sätta historien i ny riktning. De kristeorierna som vi framförallt hör om idag har dock med de mer miljörelaterade problemen att göra. Idén är just att vi närmar oss en gräns för hur mycket vi kan förbruka jorden. Man talar om peak oil, man talar om klimathotet. Jag har problem med att de här kristeorierna får så oerhört stor plats när man kritiserar, när man i någon slags fundamental civilisationskritik, där dit arbetskritiken hör. Det har med flera saker att göra. Dels tror jag inte att det är så retoriskt effektivt. Alltså jag tror inte faktiskt att människor blir så rädda när man talar om de här slutgiltiga kriserna. Jag tror att vi läser om Greklandskrisen, om klimathotet. Jag tror att vi ser på alla de här undergångsfilmerna som ju är en familjegenre idag, med en slags längtan, en längtan till att vi ska komma till ett stadium där vi blir tvungna att förändra. Och det här är en kritik som bygger rätt mycket på André Gorz som nämndes här innan. Det största problemet dock med kristeorierna är att de tar fokus från det som är här och nu, att risken läggs i framtiden på något sätt. Ungefär som att detta med hållbarhet som det talas så mycket om idag hade ett egenvärde alldeles oavsett hur vi mår och hur vi lever idag. Och det här för mig till den tredje problemkategorin, nämligen de sociala eller kanske till och med existentiella problemen med vår produktion. För att ekvationen ständigt ökande produktivitet tillsammans med konstant eller till och med ökande arbetstid ska gå ihop, så måste vi hela tiden hitta på nya jobb. Menar, gamla jobb bortrationaliseras, alltså måste vi hitta på nya jobb. Och här kommer vi till ett begrepp som jag har allierat väldigt mycket kring i andra sammanhang. Alltså detta att skapa jobb. Men jag tänkte på det ett tag. Det skulle vara fantastiskt intressant att spåra det idéhistoriskt. När börjar man tala om att skapa jobb? Jag tror inte att det är äldre än 100 år. Alltså. Ju mer man tänker på det begreppet, desto mer bedrövad blir man. Vilka jobb är det man vill skapa? Så det här är ett uttryck vi hör varje dag, ändå preciseras det väldigt sällan vilka jobb det man vill ha. Är alla jobb bra? Jag tror ju inte det. Jag tror att det finns jobb som vi skulle klara oss bra utan. Fastighetsmäklare, nagelskulptörer, telefonförsäljare. Jag tror att vi skulle klara oss bra utan min egen yrkesgrupp. Det måste jag hela tiden säga. De flesta av er skulle må bra även om vi sociologer gick i strejk. Det skulle liksom, men jag jämför med en generalstrejk av sjuksköterskor.
Sjuksköterskor har idag knappt full strejkrätt. Så fort en sjuksköterska talar om att gå i strejk eller om ens att få högre lön, så skrivs det genast 3 tidningsledare om hur fruktansvärt omoraliska de här sjuksköterskorna är som vill ha högre lön. Då hotas hela samhället av inflation. Då kommer inflationshotet direkt. Så det är en total obalans här. Ändå förstår alla, det är just därför som de inte har strejkat, att de är så fruktansvärt nödvändiga för oss på ett väldigt konkret plan. Jag tror också att det finns jobb som vi skulle klara oss bättre utan. Vapeningenjörer, apropå Sverige, vi skulle klara oss bättre utan legosoldater, skräpmatsdistributörer, tobaksproducenter. Det finns väldigt många andra. Så allt jobb är inte bra. Och mer av det arbete som vi sysselsätter oss med blir improduktivt. Det är nödvändigt för att den här ekvationen ska gå ihop med konstant arbetstid. Och frågan är då hur det påverkar oss att ägna oss åt ett jobb som det är helt omöjligt att se någon mening i. Hur det påverkar oss att gå dit varje dag, göra som vi blir tillsagda, bara sitta av tiden, större delen av vår vakna tid, livet igenom. Jag tror att det påverkar oss mycket negativt. Jag tror att det skapar sociala eller kanske till och med psykiska problem som vi inte ens kopplar till arbete idag. Det är dock inte för man sätter den här arbetshetsen även med de mer extrema fenomenen, med utförsäkringarna som vi har i Sverige, där cancersjuka hellre tar livet av sig än att tvingas till arbete, med utmattningssyndromen som tycks drabba oss alla med jämna mellanrum, med de förutmjukande övningarna som staten tvingar arbetslösa till i fas 3, med hela den här känslan av att livet rinner genom fingrarna. Det är inte förrän man sätter allt det som vi faktiskt är ganska bra på att beskriva i relation till den enorma potentialen för en arbetsreduktion som man förstår arbetets förnedring. Och det är därför som jag säger, och det kanske låter överdramatiskt, ni får tolka det som ni vill, men att vi lever i den mörkaste av tider. Därför att aldrig har skillnaden varit större mellan det som är och det som skulle kunna vara. Idag tänker jag gå igenom varför vi har hamnat i den här situationen och varför det är så svårt att ta sig ur den. Vi har försökt ringa in vad jag kallar för en arbetsideologi. Arbetsideologin är, för att definiera vad våra politiker, journalister, ekonomer och andra hela tiden ger uttryck för när de talar om att skapa jobb. Arbetsideologin består av ett sätt värderingar, föreställningar och rädslor som tillsammans ursäktar att vi ska fortsätta arbeta i tid efter tid. Man kan dela in arbetsideologin i 3 stora lager. Det första består i synen på arbete som en frälsning. Det andra består i synen på arbete som en plikt. Och det tredje består i synen på arbete som en rättighet. Och de här lagren har bildats under en 400-årig process. Arbetsideologin är alltså väldigt gammal och den har byggts upp under en lång tidsperiod. Och det gör den ganska motsägelsefull. Det märks även i den politiska retoriken. Alltså en politiker kan idag i samma mening i princip både beskriva arbetet som en plikt, som något vi måste utföra rätt för oss, och som en välsignelse, som det som ger livet mening, som den här rättigheten genom vilken vi kan realisera oss själva och så vidare. Jag tror att förklaringen till att vår syn på arbete är så här motsägelsefull kommer sig ur det här att det är en ideologi som har byggts upp under så lång tid. Och så vi ska gå igenom det, tänkte jag, lager för lager. Men innan vi gör det så vill jag bara påminna om att även om arbetsideologin har 400 år på nacken, så är den ur ett historiskt perspektiv en relativt ung företeelse.
Det fanns en tid innan arbetsideologin och den präglades, skulle jag vilja säga, av en motvilja, för att inte säga avsky, inför arbete. Platon och Aristoteles är två exempel. Alla betalda arbeten absorberar och förslöar sinnet, skrev exempelvis Aristoteles. Både för Platon och Aristoteles var arbetet en distraktion och en fördummande aktivitet som förhindrade människan från det högsta i livet, nämligen kontemplation och dygd. Aristoteles är den som mest skrivit om det här. Han hade en mängd mer eller mindre märkliga idéer. Trots att skulpturkonsten var en av de högst värderade konstformerna i det antika Grekland, så hade skulptörerna ingen rösträtt själva, och det var rätt, menade Aristoteles. De arbetade nämligen med sina händer, och just det där manuella arbetet, framförallt det var inte bra liksom. Däremot menade Aristoteles att till exempel fåraherdar kanske skulle kunna få rösträtt. För att även om de arbetade inom formell mening, så var det ju inget arbete. De hade ändå tid till reflektion på något sätt. Idag är deras syn på slaveriet ökänd. Man ska också komma ihåg att Aristoteles sa att om varje verktyg på given order kunde fungera av sig självt, om skyttlarna vävde av sig själva, om plektrorna av sig själva spelade på gitarren, skulle företagarna klara sig utan arbetare och herrarna utan slavar. Jag tror alltså inte att Aristoteles i vårt samhälle skulle ha försvarat slaveriet. Däremot skulle han säkert haft en och annan synpunkt på vårt arbete. Här är ett favoritcitat, något av ett favoritcitat i den arbetskritiska floran. Och varför bekymrar ni er för kläder? Se på ängens liljor hur de växer. De arbetar inte och spinner inte. Men jag säger er, inte ens Salomo var i all sin prakt var klädd som en av dem. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset på ängen som idag finns till och imorgon stoppas i ugnen, ska han då inte ha kläder åt er, ni trosvaga? Jag är inte kristen, ska jag gärna tillägga, men det här kommer från en av kristendomens mer sympatiska figurer, nämligen Jesus. Samma syn på arbete återkommer, skulle jag säga, under romarriket, återkommer hos Cicero, i tidig kristendom, hos Augustinus och Thomas av Aquino. Och det är inte förrän med protestantismen som det här egentligen förändras. Och jag tror att de flesta av er har en liten hum om det här. Man brukar tala om att arbetsnitiska personer har Luther sittande på axeln. Det är inte helt taget ur luften. Luther hade en kallelsetanke, framförallt en idé om att vi föds till ett visst kall som ofta då har med arbete att göra och som vi ska följa, som på något sätt utgör meningen med livet. Den som framförallt etablerade någon slags arbetsideologi var dock inte Luther, utan en annan man vid namn John Calvin. Och John Calvins reformistiska idéer är ganska avancerade, så det blir en liten bit religionspsykologi här. Det är inte så svårt att förstå exakt vad det var som ledde till en arbetsideologi. Jag utgår framförallt från Max Weber här, som har skrivit en hel del om Calvin och den protestantiska arbetsetiken. Calvin var faktiskt inte arbetsideolog i första hand, utan han närmade sig arbetet indirekt, skulle man kunna säga. Det mest utmärkande med Calvins trosystem är hans predestinationslära. Alltså en idé om att vi föds med en given framtid som Gud har bestämt i detalj. Han har bestämt allt som vi tar oss för. Vi är predestinerade att leva ett visst liv. Och vi är inte bara predestinerade i allt vi gör, utan vi är även
predestinerar dig att antingen bli en av hans utvalda eller en av hans förtappade. Problemet för kalvinisten var förstås att veta, vem tillhör jag? Jag är en av hans utvalda, jag är en av de förtappade. Ska jag alls bry mig i det här eller hur ska jag göra? Naturligtvis skapade det en väldigt stor ångest också. Men Calvin gav ett lite ytterligare en orienteringspunkt här. För enligt Calvin så var det inte inte bara pie in the sky som gällde, utan om du var en av Guds utvalda så blev du även belönad i det här livet. Du fick respekt i socknen och du blev också rik. Du belönades ekonomiskt. Det som hände, vad det här ledde till, och det där beskriver Max Weber väldigt vackert, var att arbetet blev till en slags garanti för sig själv framför allt, för att man tillhörde Guds utvalda. Alltså genom att arbeta ihop pengar, genom att ackumulera och spendera så lite som möjligt. Bara återinvestera i nya projekt, i nya företag så att kapitalet växer. Det är liksom den protestantiska arbetsetiken. Så kunde du bli mer och mer säker på att, ja men vänta, jag är ju faktiskt rik, jag är ju en av de utvalda, hurra! Så på så sätt så la Calvin indirekt grunden för en slags arbetsideologi som fick väldigt stora konsekvenser så småningom, även om den i början var väldigt begränsad till schweiziska och franska sekter skulle man kunna säga. Och det här som kanske känns lite avlägset idag utgör grogrunden för det som sen blev synen på arbete som plikt. Det var först med industrialiseringen skulle man kunna säga som den protestantiska arbetsetiken togs i sekulär form och trycktes ner i folkdjupet. Fortfarande i slutet av 1700-talet var detta att arbeta mer nödvändigt en ganska okänd tanke för de allra flesta. Man arbetade framförallt på ackordbaserad basis och i den takt som man själv ville. Arbetsdagen var ungefär 5-6 timmar lång under den här tiden. Med industrialiseringen så ställs det nya krav och det är ganska kul att se på hur den traditionella och den moderna världen krockar där. Fabriksägare och storbönder försökte få arbetare att producera mer. Och det man till en början försökte var att uppmuntra till mer arbete genom att höja ackorden. Konsekvensen av det blev lustigt nog att man arbetade mindre. Alltså i slutet kunde fabrikerna stå tomma. Och skälet var att då hade arbetarna på något sätt tjänat ihop det de ansåg sig behöva. Och varför skulle de arbeta mer då? Men på den här tiden fanns ingen arbetslöshet på samma sätt som idag. Det man så småningom insåg var, och det här hittar ni väldigt explicit hos John Stuart Mill, hos Jeremy Bentham, hos Adam Smith och många andra, var att för att den arbetande massan ska förbli arbetsam och arbeta maximalt, ska man inte höja koden utan tvärtom. För att de ska bli arbetsamma så måste de hållas kvar i fattigdom. Och det var en insikt som radikalt förändrade samhället. Ackorden sänktes, maskinerna kom, hantverkets autonomi försvann, vi fick spinning jenny. De 200 textilarbetare kunde producera 1770 kunde en textilarbetare producera 40 år senare. Så vi fick arbetslöshet som väl förblivit den mest disciplinerande institutionen sedan dess.
arbetsdagen intensifierades. Jag går igenom det här trots att jag tror att de flesta av er känner igen det. Barn som vuxna kunde arbeta 12, 14, 16, 18 timmars pass. Man inför bestraffningssystem. Barn kedjas fast vid maskinerna. Fattiga och arbetslösa tvingas in i så kallade arbetshem. Man inför en timlön istället för ackordsbaserad lön så småningom. Så ett helt nytt tidsmedvetande etableras under den här tiden. Och därför kunde man också etablera en väldigt effektiv lydnadsmoral. Den som inte lydde förlorade allt. Och på så sätt blev också den redliga arbetaren den skötsamma. Givetvis var man tvungen att internalisera den nya arbetsplikten. Alltså ännu idag, om ni tänker på det, så står vi ut med saker på arbetsplatsen som vi aldrig skulle acceptera i något annat sammanhang. En arbetsgivare kan bestämma när du ska komma och gå. Han kan bestämma vilka kläder du ska ha, när du ska äta, när du ska gå på toaletten. Han kan föra väldigt avancerade angivarsystem. Föra register över sina anställda. Han kan ge en dissident en knäpp på näsan om man misstycker. Säga att man har samarbetssvårigheter, som man var någon slags bråkiga unga. Alltså man måste gå till en väldigt extrem diktatur för att se den här sortens lydnad och makt i resten av samhället. På så sätt är arbetsplatsen en plats där vi accepterar helt unika saker. Så dagens arbetssamhälle grundades med våld. Det är min poäng här. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg när vi kommer in på rättighetsdiskursen, som jag tror är den som vi framförallt hör om idag. Om jag ska sammanfatta min analys av hela rätten till arbete, idén, så bygger den på en ganska räddhågsen, feg form av positivt tänkande. Och det är ett positivt tänkande som helt dominerar politiken och kanske även vår vardag till viss del, apropå detta med att välja att vara lyckligare och så vidare. Jag är ju lite cynisk när det kommer till det. Eftersom vi lever i ett arbetssamhälle, eftersom ekonomin ser ut som den gör, så måste vi göra det bästa av situationen. Ungefär så. Det är på något sätt den främsta parollen här. Eftersom den ekonomiska makten är globaliserad och vi är så fruktansvärt maktlösa i förhållande på nationell nivå, så har vi ju inget val. Vad kan vi göra? Vi måste ju på något sätt anpassa oss här. Det tror jag finns i grunden. Vad det handlar om är ett endimensionellt tänkande, som Herbert Marcuse talade om. Alltså att man hela tiden försöker, att man hela tiden rör sig inom den etablerade ordningens ramar. Att man hela tiden kollar på det som är, förhåller sig till det, snarare än att ta itu med det som skulle kunna vara. På så sätt får politiken en väldigt negativ karaktär. Det handlar inte om någon slags framskridande princip längre, utan den handlar på något sätt snarare om att hålla ihop det som är. Och det här märks i det politiska samtalet idag väldigt tydligt. Men om ni tänker på den ekonomisk-politiska diskussionen, så är det ju i princip samma visioner som finns i varenda parti. Alltså man vill bekämpa arbetslösheten, man vill få igång tillväxt, man vill hålla ned inflationen. Det här vill alla partier, åtminstone alla riksdagspartier. Det man bråkar om är vägen dit, hur det ska gå till, alltså hur man ska göra. Men det är ju inte en politisk diskussion, så det finns ju inga värdemotsättningar här. Det är inte värden man diskuterar, utan det är en teknisk diskussion. Det är en administrativ diskussion.
Parallellt med det politiska samtalet i urvattning så har vi också fått vad man skulle kunna kalla för en identitetspolitik. Och det kanske är ett begrepp som inte alla känner till, men det är väldigt lätt att förstå. Identitetspolitik är vad du ägnar dig åt när du utifrån en viss grupp i samhället vill förbättra. Du vill utifrån en viss egenskap vill förbättra för en viss grupp. Hoppas att det där når det fram. Alltså det rör sig framförallt då om kön, klass, etnicitet, funktionshinder idag. Det är framförallt det man diskuterar. Även nationalismen är en identitetspolitisk rörelse. Man säger vi med den här nationaliteten, hur man nu ska definiera den, är hotade, är förtryckta eller vad ni vill och måste försvara oss. Ett typiskt exempel på det identitetspolitiskt argument är när man ifrågasätter varför finns det så få kvinnor i bolagsstyrelsen? Om bara fler kvinnor blev bankdirektörer så skulle världen vara mycket, mycket bättre. Nej, säger någon då. Det vi framförallt behöver är en bankdirektör med arbetarklassbakgrund. Eller nej, säger någon då. Vi behöver en arbetarklass från en, eller vi behöver en bankdirektör från en etnisk minoritet eller en bankdirektör med någon slags funktionsnedsättning. Så identitetspolitiska rörelser konkurrerar internt. Det märks framförallt på seminarier, vilket kanske inte alla har erfarenhet av sociologisk karaktär, att de här olika grupperna, kön, klass, etnicitet, konkurrerar. Vad är det som är det mest fundamentala förtrycket här? Vad är det på något sätt som man framförallt lider av? Är det kön, klass eller är det etnicitet? Hand i hand med den här identitetspolitiska kapplöpningen går integrationspolitiken. Förtryckta grupper i samhället måste få ett erkännande. Men det är inte genom att samhället ska anpassas till dem. Utan det är de som ska integreras i samhället. Och i viss mening är det ju fullt rimligt så länge vi har makthierarkier, om vi nu alls ska ha dem, så är det väl bra om så många olika grupper som möjligt finns representerade i media, akademi, i näringslivet och så vidare. Men den integration som framförallt eftersträvas i realpolitiken är den som går via lönearbete, alltså utanförskap, är i princip synonymt med att inte ha något jobb. Och därför blir integrationen väldigt avhängig våra politikers förmåga att skapa jobb. I princip, på sätt och vis har man gjort det väldigt lätt för alla våra statsministrar som vi haft på senare tid. De har alla kunnat säga, ja, vi tar detta med feminism på väldigt stort allvar, det är en väldigt viktig fråga. Och därför så kommer vi att göra allt vi kan för att sätta så många som möjligt i arbete. Det är vad det kokar ner till. Så på indirekt sätt, eller ibland ett väldigt direkt sätt, så bidrar man här till en arbetsideologi. Och det är ett väldigt effektivt sätt att etablera rättighetsdiskursen på. För det man gör är att man tar ursprungliga väldigt subversiva rörelser och helt omformulerar deras språk. Om ni tar den postkoloniala eller antirasistiska rörelsen så hade den ett helt annat mål från början. Men det är ganska stor skillnad på Malcolm X och hans uppror mot vad han kallade för den vita mannens samhälle och på de integrationsfrämjarna idag som bakom en ibland ganska radikal retorik främst vill sätta etniska minoriteter i arbete. Paul Robeson, William Du Bois, Angela Davis var alla visserligen helt okritiska när det gällde Sovjet. De föll liksom raklånga för en helt bizarr sovjetromantik. Men de hade åtminstone ambitionen att lösa upp ett större förtryck än den rasistiska yrkesdiskriminering som de själva råkade ut för. Och det här är ännu mer påtagligt när vi tittar på feminismen. Feminismen var under 60- och 70-talet kanske den mest arbetskritiska rörelsen som vi hade.
Men om ni går till Jermaine Greer, Nancy Fraser, Valerie Solanas och längre tillbaka Emma Goldman, så fanns det en ganska klar uppfattning om att arbetslivet var en männens domän. Arbetet var hopplöst och genomsyrat av en manlig lydnadsprincip, en manlig prestationsprincip. Och inte manlig i någon slags essentialistisk biologisk mening, utan manlig på så sätt att det var där i arbetet som männen traditionellt blivit förtryckta, medan kvinnorna blivit förtryckta på andra ställen i samhället. Och därför borde en kvinnorörelse rimligtvis ifrågasätta denna institution, arbetet, snarare än att inkorporera den. Den kritiken har tyvärr fallit bort i dagens väldigt liberala feminism. Och jag tror att man skulle tjäna på att ta den tillbaka. Med det sagt så skulle jag ändå vilja säga att det främst är från arbetarrörelsen som idén om arbetet som rättighet kommer. Så första gången rätten till arbete proklameras är 1848 under den så kallade februarirevolutionen i Paris. Och det kan vara intressant att se lite grann på omständigheterna kring det. Frankrike var då drabbat av en stor ekonomisk kris som varade under hela 40-talet. Som drog med sig en våg av uppsägningar. 2/3 av alla byggnadsarbetare, som var en väldigt stor yrkesgrupp på den tiden, var arbetslösa. Befolkningen var undernärd, man fick importera dyr vete från Ryssland för att undvika svältkatastrof. Och det var i det skedet som folket gick ut på gatorna för att kräva samma rätt till arbete som idag finns inskriven i FNs deklarationen om mänskliga rättigheterna. Och det här kom alltså ur arbetarrörelsen. Redan då fanns det många som i den socialistiska rörelsen som vände sig emot det här. Paul Lafargue såklart, som jag redan nämnt. Marx som mer tvetydig. Kropotkin, som också var en del av den här parisiska intelligensen, sa att rätten till arbete är som att kräva rätten till slaveri. Givetvis borde vi kräva rätten till välstånd. Har ni inte sett vad industrialiseringen fört med sig och så vidare? De här kritikerna tillhörde dock en ganska välbärgad adel i sammanhanget. Alltså det var ganska lätt för dem att säga det här. För arbetarna som befann sig på botten var det kanske svårare att vara lika revolutionär. Så kanske gjorde man det bästa av situationen då, för 150 år sedan. Men frågan är om man gör det idag. När vi talar om rätten till arbete så är det så tydligt att vi talar om människors rätt till en trygg försörjning. Det behandlas som om det var ungefär samma sak. Det märks väldigt tydligt i den politiska retoriken. Återigen, man kan säga att ja, vi har haft ekonomisk tillväxt även det här året och det är naturligtvis bra. Men problemet är att jobben släpar efter. Ibland kan man också höra att ekonomisk tillväxt är bra. Därför att ekonomisk tillväxt skapar jobb. Det är det mest fantastiska uttrycket, tycker jag. Alltså det man säger är, ja, vi har blivit rikare även i år. Men problemet är att vi måste jobba mer. Men varför ska vi jobba? Vi inte för att bli rika. Så varför? Är det inte en helt omkastad ordning här på något sätt? Förklaringen är ju att det spelar ingen roll hur rika vi blir. För hur rika vi än blir så måste vi fördela rikedomen via arbete, via lön framförallt och via skatt. Och skatt på den konsumtion som arbetet genererar. Arbetet har blivit vårt enda fördelningsinstrument. Så det som började som en kompromiss från arbetarrörelsen i en svältsituation har idag förvandlats till något helt annat. Att göra det bästa av situationen har gått över till att rädda situationen. Det tydligaste exemplet på det här är hur man världen runt har privatiserat, har låtit bankernas vinster vara fortsatt privata, medan man däremot förstatligar bankernas förluster.
hela tiden med det här argumentet att vi ska undvika dominoeffekter, att vi måste rädda jobben. Så att rädda marknaden från sig själv har blivit en av politikens huvudfunktioner. Okej, där har vi arbetsideologins lagar. Och det finns annat man kan lägga till här. Även om arbetarrörelsen, både dess fackliga och dess parlamentariska del, idag främst driver den så kallade arbetslinjen, så finns det en klyvning fortfarande. Och motståndet och hindren har varit betydligt fler tidigare. Idag så talar vi gärna om globaliseringen, om EU-direktiv och om allt möjligt som omöjliggör en mer radikal politik. Men det är viktigt att komma ihåg att när man började tala om en 8-timmars arbetsdag för lite mer än 100 år sedan, så hade vi inte ens allmän rösträtt i Sverige. Alltså då kunde man verkligen gå och gräva ner sig om man ville. Så vi har idag alla möjligheter att på något sätt förändra. Och jag avslutar väldigt gärna med det, därför att jag inser att större delen av den här presentationen varit ganska pessimistisk och melankolisk. Så okej, jag sätter punkt där och ber att få tacka för mig. Tack!